Hej, hallå och varmt välkomna till veckans sista Bingolotto Express. André Nylén, det heter jag och det är jag som kommer guida er genom kvällens sändning. Kantrad av tre härliga bingospel. Extra utlottningar, bonusvinster och så ska vi snurra på hjulet också. Och hjulet, det är alltid lika spännande. För får ni bingo i ettan, tvåans eller treans omgång, då har ni ju chans på Express Julia. Och det här härliga hjulet, det har ju en högsta vinst som vi ser här på 50 000 kronor. Och den gick ju ut på nyårsdagen här senast. Jag håller tummarna för att den går ut ikväll också. Blir det inte 50 000 så har vi vita fält på 1000, vi har rosa på 2000, även en 5000 här faktiskt. Och så har vi den svarta som vi helst inte vill att den stannar på, för det är 500 kronor. Men det är en bra vinst det också. Men för att kunna ha chans på det här så behöver ni som sagt få bingo och för det behöver ni ha en lott och den kan ni skaffa i 1 minut och 10 sekunder till. Den kostar 25 kronor, kommer fram per automatik när vi drar igång ettans bingo. Och dessutom kan du vara med på den quizfrågan som jag har idag, bara en sån sak. För att se till att allt går helt rätt till här i studion så har jag min goda vän och kollega Gustav med mig idag. Är det bra med dig, Gustav? Det är jättebra med mig. Härligt att höra. I alla bingospel och alltihop laddat och klart? Allt är laddat och klart. Gott att höra. Ska vi se, Gustav 47 skriver de här. Men du är inte riktigt så gammal så att du passar in i bingonumren än. Däremot så är ju Niklas rätt. Han är ju 44 tror jag, Niklas Karlsson, vår tekniker. Så när jag ropar Niklas 44 så kanske han hajar till någon gång. Ska vi se. Gärd är med från Tyresö och så Halmstad. Och det är ju roligt att se vilka orter ni skriver från. Jag är också nyfiken att veta om ni är laddade på att spela bingo. För det är bara 15 sekunder kvar tills vi drar igång det första bingospelet. Kortedala, Anar är peppad, Emil är peppad, Rickard är peppad och Baby P är peppad. Östersund ser jag här också. Vi har massa härliga orter som vanligt inne med oss från norr till söder. Men nu har det blivit dags att sparka igång kvällens första bingo. Stort lycka till. 1000 kronor kan bli dina. Nu kör vi. Och det första numret är Olof 72. 7-2. Bertil 11. 1-1. Ivar 21. 2-1. Bertil 3, en enkel trea. Ivar 29, 2-9. Olof 68, 6-8. Niklas 37, 3-7. Bertil 15, 1-5. Gustav 53, 5-3. Ivar 22, 2-2. Olof 62, 6-2. Gustav 54, 5-4. Och nu ser vi att hjärtsymbolerna börjar komma in i chatten. Niklas 40, 4-0. Det betyder att man har fyra i rad. Olof 67, 6-7. Gustav 47, 4-7. Detta är kvällens första paus. Jag håller tummarna för att de här hjärtsymbolerna byts om till bingo-utrop här istället, eller bingo-vinnare. Så kan jag gratulera er lite extra. Men har du flera lotter, kika igenom dem. Men nu kommer resterande nummer i ettans bingo. Lycka till! Ivar 27, 2-7. Gustav 59, 5-9. Alevi skulle gärna se en bingo-emoji. Ja, det skulle varit något. Olof 71, 7-1. Bertil 8, en enkel 8. Gustav 57, 5-7. Ivar 20, 2-0. Bertil 10, 1-1.
nolla. Och där fick Malin W. Bingo. Grattis till dig. Och Smulan också. Olof 65, sexa, femma. Och Alexandra här också. Nu börjar det trilla in här. Niklas 35, trea, femma. Olof 64, sexa, fyra. Och där gör gånggången för ettans bingo. Grattis till er som fick det. Och jag ser att Bassam A var en av dem här. Men jag vet att det är många fler där ute. Vi tar och kikar på några av er som fick bingo i första omgången. Då har vi Mick 222. Vi har Birgitta Ami. Och så har vi Ostkroken. Och 500 kronor är högsta vinst jag kunde se där. Inte illa. Grattis till dig. Och för alla er som fick bingo i ettans bingo här så har ni nu chansen på en extra vinst på 500 kronor. Vi ska se vart den går nu. Och det är Moj C i Märsta. Grattis till dig. 500 kronor alltså utöver det som du vann på din vågrätta rad. Och alla vinster här i Bingo Lotto Express, så länge vi inte har specialvinster som vi har då och då som är presentkort. Så länge det är ordinarie program och vi har våra vanliga vinster så går pengarna in på ditt spelkonto när sändningen är avslutad. Vi närmar oss helgen, den första kanske riktigt... ska man säga, vanliga helgen i januari efter alla jul- och nyårsfiranden och sådär. Vad har ni planerat? Vad ska ni göra för någonting? Ska ni hitta på något kul? Skriv gärna det i chatten. Ska du göra något speciellt, Gustav? Nej, jag ska faktiskt bara ta det lugnt. Ja, härligt att höra. Även jag kommer ta det väldigt lugnt. Vill bli frisk och någon ska spela bingolotto. Det är någon som ska jobba. Och Ellen ska jobba ikväll. Spela tv-spel. Ja, det kan man göra. Ska ut och kolla på bil och förmodligen köpa en, ska Alexandra göra. Ja, hopp. Då får du provköra den ordentligt och se att den är till behag. Och vi har Bassam ska plugga här, härligt. Ska vara barnvakt till barnbarnen. Ja, men det låter väl härligt, hoppla. Hoppas ni ska göra något riktigt, riktigt härligt. Och Nicke T ska vara ute med hundarna. Glädjande att höra. Jag tänker nu att vi ska sparka igång det andra bingospelet för ikväll. Chans på 2500 kronor. Lycka till allesammans, för nu kör vi igång. Och Lisbeth, du har ju köpt en bil idag. Hoppas du är nöjd med den. Gustav, 49, 4, 9. Gustav, 59, 5, 9. Gustav, 46, 4, 6. Niklas 44, 4, 4. Olof 70, 7, 0. Bertil 5, en enkel femma. Ivar 28, 2, 8. Gustav 52, 5, 2. Gustav 47, 4, 7. Gustav 50, 5, 0. Olof 67, 6, 7. Niklas 31, 3, 1. Niklas 41, 4, 1. Gustav 55, femma, femma. Och nu börjar hjärtsymbolerna hagla in här. Bertil 14, etta, fyra. Ivar 27, tvåa, sjua. Niklas 33, trea, trea. Ivar 23, tvåa, trea. Bertil 13, etta, trea. Niklas 43, fyra, trea. Emma T har fått bingo, grattis till dig. Och där tar vi kvällens andra paus. Och ser vi att Jessica också är en lycklig bingovinnare. Men det är väldigt, väldigt många som har fyra i rad här. Så jag hoppas att ni får det där sista numret ni behöver för att kunna skrika bingo i chatten. Precis som Beatrice L har gjort här.
Ja, vi fortsätter med tvåans bingo. Lycka till nu, för ni vet ju att får ni bingo då har ni chans på Express Julia sen. Bertil 1, en enkel etta. Bertil 10, etta nolla. Olof 62, sexa tvåa. Kors i taket av bongo. Niklas 39, trea nia. Bertil 6, en enkel sexa. Olof 63, sexa trea. Och nu börjar många bingovinnare trilla in här. Härligt att se. Niklas 32, trea tvåa. Och där gör gånggången för andra gången ikväll här. Grattis alla er som fick bingo. Björn var en av dem, Malin S var en av dem. Så grattis till er alla. Vi ska nu ta och kika på några av er. Då har vi vinnare i Västra Frölunda, Tanums Hede, Linköping och Skutskär kanske man säger. Skutskär. Jag vet inte hur man uttalar det. Vi provar. Vi ser att vi har en variation av vinster där i alla fall. 500 kronor går också till en bingovinnare från tvåans bingo. Och grattis säger jag då till Sivan i Skara. Grattis till dig. Ja, innan vi drar igång treans bingo så måste jag lyfta att det är ju säsongspremiär på söndag i Bingolotto. Och då kommer ju den underbara Tommy Körberg dit. Och han har ju verkligen haft en bejublad och ibland lite, kan man säga, löpsedelskantad karriär. Men vi minns honom ju alltifrån hans medverkan i Ronja Rövardotter till hans fantastiska framförande av både Anthem och Stad i ljus, som det var 1988 tror jag. Den här låten som har verkligen blivit en hit även i studentkretsar och brukar avsluta många fester. Men jag har en fråga till er, så stäng nu ner chatten, för här kommer en fråga med klickbara alternativ. Och då lyder frågan, vilken musikgrupp var Tommy medlem i på 70-talet? Och alternativen, de är Malta, Solar Plexus, Dias Alma eller Landslaget. Ja, en av de här grupperna var Tommy Körberg alltså med i. Ska se om ni har koll på det här. Där är tiden ute och vi ser vad ni har svarat. Och då ser vi att 40%, vilket var en majoritet här, hade rätt. För det är Solar Plexus. Han var ju också med i musikgruppen Made in Sweden, om jag inte minns fel. Sen gjorde han ju massa föreställningar med Hasse och Tage och sådär. Men mer om Tommy, det får ni såklart veta på söndag när han gästar Bingolotto. Och i nästa vecka i Bingolotto Express så är det fortsatt en vanlig vecka. Men veckan därpå, alltså vecka 3, så kommer vi ha januari special. För er som brukar vara med så vet vi att vi brukar ha månadsfinalsveckor med 4 bingospel. Men den här gången så lägger vi det mitt i januari. Det blir januari special med 4 bingospel och Perra kommer tillbaka. Men mer om det kommer Fredrik och Annika berätta om i nästa vecka såklart. Nu ska vi ta oss an det sista och tredje bingospelet för ikväll. 5000 kronor kan bli dina, så lycka till där hemma, för nu kör vi igång. Niklas 32, trea, tvåa. Bertil 8, enkel 8. Bertil 1, enkel 1. Bertil 10, etta, nolla. Och vi lyssnar på den här underbara låten. Jag ska berätta vad den heter alldeles strax. Niklas 41, 4, etta. Som en bro över mörka vatten som Tommy Körberg gjorde den svenska versionen av. Gustav 56, femma, sexa. Niklas 43, fyra, trea. Olof 67, sexa, sjua. Niklas 36, trea, sexa. Ivar 23, tvåa, trea. Bertil 11, etta, etta. Bertil 2, en enkel tvåa. Gustav 53, femma, trea. Veronica L har 4 i rad och Moa E också. Ivar 27, tvåa, sjua. Olof 73,
sjua, trea. Och nu trillar hjärtsymbolerna in här. Gustav, 58, femma, åtta. Ska se om det blir lite bingovinnare här snart. Gustav, 52, femma, tvåa. Olof, 75, sjua, femma. Då fick Anar bingo. Niklas, 44, fyra, fyra. Gustav, 48, fyra, åtta. Ivar, 18. Olof, 64, sexa, fyra. Över mörka. Bertil, 6, en enkel sexa. Kors i taket vid bingo här, härligt. Och där tar vi kvällens sista paus. Nu ser jag att det är många som har fyra i rad. För ni vet ju, om det är så att ni får bingo här så kanske det är ni som tar hem Express Julia oavsett vinst den stannar på ikväll. Men vi har ett gäng nummer kvar. Jag önskar alla stort lycka till, för nu tar vi treans bingo i mål. Olof, 66. Sexa, sexa. Bertil, 15. Etta, femma. Aftonmys har varit bingo. Niklas, 45, 4, 5. Det beskriver det här programmet rätt bra. Aftonmys. Niklas, 31, 3, 1. Olof, 74, 7, 4. Niklas, 35, 3, 5. Niklas, 37, 3, 7. Och där var treans bingo till ända. Grattis alla er som fick bingo. Jag vet att det var många som fick det där ute. Var du en av dem som inte fick det så drar jag fem vinnare. Alla med lott har ju chans på en ny lott. Jag drar fem vinnare så vinner varsin ny lott efter vi har snurrat på Express Julia. Men vi börjar med att titta på några av er som fick bingo här. Då har vi vinnare i Tollered, Bålsta, Olofstorp och Molkom och Sävedalen. Olofstorp, där kommer jag ifrån. Vad roligt. Grattis till Cat. Lillbibbi, Slugis och så hade vi Tollered, Ozzy och Pia. Ja, härligt med många vinnare. Nu har vi dags att se vem av er som har fått bingo här ikväll som kommer ta hem vinsten och vad vinsten blir. För vi ska snurra på Express Julia. Alltid lika spännande det här. Ska det bli 50 000 kronor eller något annat härligt belopp? Vi kör igång. Den har ju stannat på 50 000, den har stannat på 1 000. Jag tror inte den har stannat på 5 000 än. Vi ska se vilket belopp den stannar på ikväll. Det är bra fart. Vi ska se. Den stannar på ljuvliga 2 000 kronor här ikväll. 2 000 kronor alltså, som går till en av er som har fått bingo. Jag säger stort grattis till Ragnarby BM, eller Ragnarby BM, jag vet inte hur man uttalar det, men det är Österby Bruk i alla fall som den här vinnaren sitter. Stort grattis till dig, 2000 kronor från Express Julia in på ditt spelkonto efter den här sändningen är slut. Härligt Gustav, eller hur? Verkligen. Ja, så roligt. Ja, det här, vi har ju fem stycken vinnare som vinner varsin ny lott också, vi tar och kikar på er. Då har vi vinnare i Harbo, Öregrund, Agunnaryd, Köping och Skövde. Så grattis till er och jag föreslår att ni köper en lott till något av de härliga programmen i nästa vecka. För då är Fredrik och Annika här hela veckan och tar hand om er. Jag kommer ta lite ledigt en vecka, men jag är tillbaka till vecka 3 till våran januari special. Och nu återstår det bara för oss att ta helg härifrån. Missa nu inte bingolotto med Tommy Körberg på söndag. Och ta väl hand om er. Ha en riktigt, riktigt trevlig helg. Och tack till dig Gustav. Och tack själv. Härligt. Nu ska vi ta avsked och kom ihåg att överskottet i vanlig ordning, det går till Svenskt Föreningsliv. Ha det gott. Hej då.